Tjena, tjena! Robban 10 tillbaka med en ny episod av Mafia 2 och idag tänkte jag visa hur man snabbast får in pengar och se om det. Ja, jag måste börja med att byta kläder eller hem ska ju då inte däremot byta kläder. Ja, har jag då den här affären nyss så att och det första jag måste göra är att kanske inte vara efterlyst. Det är inte så bra efterlyst för att när man inte efterlyst, då kan man göra. Okej, så det första jag måste göra är att sätta en waypoint vid en vapenbutik. Nu ser jag det här. Det är en pistol. Du måste alltid ha ett vapen så att du kan skjuta ner han som jobbar. Det enklaste är då att börja, ja, jag ska visa, men det enklaste är att börja med att, som jag säger jag kommer göra här, ja, man går in i butiken. Går in i butiken, mer actionfyllt om du kickar upp den. Inga poliser får vara utanför för då kommer det bli, ja, det blir bara fel då kommer de bara komma in och du är efterlyst och då måste du byta kläder och allting. Så att låt poliser och gå förbi, åka förbi eller vad de nu gör. Sen tar du fram ditt vapen, skjuter upp han som jobbar. Sen får du vara snabb. Då går du fram till kassan, trycker X om du har Xbox, annars fyrkant.
Nu åkte jag fast. Då så kan man ju sno lite vapen, man kan sno ammo. Så är det bara att skjuta poliserna. Det är ett automatvapen, shotgun, pistol och vad det var. Och du ser, man får mest pengar om man rånar. Om man tar kassan direkt. Så då. Sen, ja, om du nu är efterlyst som jag är, då smartast att leta upp en klädbutik så man kan köpa lite kläder. Ja. Sådär då. Sätter man waypoint. Nu snor jag polisbilen. Det är inte det smartaste om man är nybörjare på Mafia 2 för då poliserna kommer bakom. Men de har snabba bilar. Okej. Så då åker vi till en klädbutik, sen berättar jag resten sen. Ser du då att polisen började komma på. Okej, så nu är jag framme väldigt nära klädaffären. Så jag bara springer. Ja. Det här är en av de största klädbutikerna i hela spelet. Antingen kan du köpa eller så kan du råna. Jag rekommenderar att ni väljer att ta fram ett vapen och råna. Och då gör man så här.